Här är nyheter från VK på 100 sekunder. Sveriges starkaste man finns i Umeå. Henrik Jesek vann i september SM i Strongman 90 kilo och har därmed säkrat en plats i VM. Se Henrik demonstrera sin styrka på vk.se. Nu är skidsäsongen räddad. Umeå Fritid har fått klartecken att tillverka konstsnö på skidspåret vid Nydala så snart kylan kommer. Inom den närmsta veckan eller till nästa helg hoppas vi att vi ska ha ett spår att öppna i alla fall. Igår kom ett hotbrev mot alla anställda i riksdags- och regeringsbyggnaderna. Enligt ledamoten Edvard Riedel har de hotats med blodbad om de närmade sig arbetsplatsen idag. Men riksdagen jobbade på som vanligt och Riedel kommenterade att han aldrig kommer ge vika inför hot och terror. Hundratals umebor slöt igår kväll upp i manifestation i solidaritet med offren i Paris och deras anhöriga. Men också för att markera mot terrorismen och för ett öppet samhälle. Hetast idag är umeparet Anja Persson och Filippa Rodin som prisats som mamma-inspiratörer under årets mammagala. Alla inslag finns att se på vk.se. Hej så länge!